Här i industriområdet Patanjeru i Indien tillverkas tonvis av så kallad generika, kopior av originalläkemedel. Många av substanserna går rakt ut och förorenar grundvatten och odlingar. Forskare har visat på halter av antibiotika i floden som till och med är högre än i blodet hos en person som äter medicinen. När man släpper ut väldigt höga halter av antibiotika till miljön så skapar man perfekta grogrunder för antibiotikaresistenta bakterier. Så man odlar fram antibiotikaresistens? Ja, det gör man på ett sånt här ställe. Enligt Världshälsoorganisationen är antibiotikaresistens ett av de allra allvarligaste hoten mot världshälsan. I läkemedelsbranschen råder sekretess, men forskarna från Göteborgs universitet har som enda forskningsteam i världen fått tillstånd att följa läkemedlens tillverkningskedja och tagit reda på var de aktiva substanserna produceras. Vi har fått ut det för forskningsändamål, så vi kan inte avslöja precis vilka produkter eller företag det handlar om, utan kan uttala oss mer generellt. Och generellt är trenden tydlig. Drygt 3 av 4 originalläkemedel tillverkas i länder med bra miljölagar och där man faktiskt följer de regler som finns. När det gäller kopiorna är det bara knappt 1/3 som produceras i sådana länder. Ja, jag ser att du har fått ett antibiotika utskrivet idag. Går det bra att vi byter det mot en billigare variant? Läkemedlen som apoteket föreslår att du ska byta till är de som är billigast. Och det betyder kopiorna, generikan. Om man inte vill byta får man stå för mellanskillnaden själv. Socialminister Annika Strandhäll tycker att den här frågan om generikans miljöpåverkan ska drivas internationellt. Framförallt så handlar det också om att vi behöver få med oss våra kollegor i EU att ställa högre krav. Att sluta byta till billiga kopior, det skulle bli för dyrt. Då får man räkna med helt andra kostnader för läkemedel än vad vi har idag. Vi har väldigt höga kostnader för läkemedel. Jag tycker att det är fel att premiera enbart lägsta pris när det gäller läkemedel. Det borde kunna finnas ett sätt att också ta hänsyn till hur väl företagen tar hand om sina utsläpp till miljön.